Hej och välkommen till Palles kök. Ikväll ska jag göra köttpannkaka eller ugnspannkaka. Köttbarn har många namn. Jag har en liter mjölk. Och 5 deciliter mjöl som jag ska vispa ihop. Och lite salt. Och 125 gram smör som jag håller på att smälta. Som jag ska vispa ihop här. Sådär. Smör har smält också. Så vispa ihop. Och sen 5 ägg. Men de ska jag bara blanda jätteförsiktigt. För jag vill inte att det ska bli någon skum. Fem ägg som sagt. 2. Jag har en ugnsform som jag sprayar på med fett. Och min smet får vila här en stund. Och när den vilar så ska jag börja att steka fläsk. Ugn är på 225 grader. Så där. Pannkakan nu i ugn och jag steker fläsk. Så där. Nu är min ugnspannkaka klar. Så nu är det bara servera. Så, min pannkaka och nu fläsk. Alltså att någonting så enkelt kan vara så otroligt gott. Så. Och lingonsylt. Sådär, onsdagsmiddag klar att servera.